21,05 bestäm kvadraten på 81 och kvadratroten ur 81. Det är två motsatserna där. Ska vi titta 81 först. 81 kvadraten på den är lika med 6561. Så skriver vi där. Och 81 i kvadrat 6561. Jag hoppas att jag är B. Ruten ur 81. Och det är ruten ur 9 upphöjt till 2. Och det måste vara 9.